Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny Rocket League-video här på vår kanal. Hej Fegen! Hej på det! Ska du byta skin idag eller? Nej, jo, är det? Så att man kan få något annat i tumdagen. Ska vi ta vinnaren här eller? Det tycker jag faktiskt. Oj, snyggt där. Han kommer ta den rätt in. Ja. Oh my god, oh my god. Han lägger upp den för sin kompis. Han lägger upp den för sin kompis. Han missade, han skapade missade, gjorde jag med visserligen. Hallå, team. Tre missar och tre möjliga. Ja. Yeah. Oh my god, han flippar på den i taket. Vad hände? Nej, nu missar jag väldigt mycket kan jag tycka. Ja, jag måste ha en boost. Jag känner att jag har ingen boost här. Snyggt tycker jag en. Snyggt, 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 snyggt. Ja, oh herregud, den rullade fel. Så. Oj, sorry. In i mitten. Ja, men det, jag blev popduttad. Oh nej, wow! Whippet missar bollen! Yeah. Jag kommer bakom dig. Snyggt fin. Jag bara stanna. Ja. Och nej, det går inte någonstans. Nej. Jag känner mig jättesliren. Det var riktigt Hoppa. Jävla easy mål faktiskt. Jag vet inte vad du... Varför känner du dig slirig? Det är bara att ut och köra. Ut och kör. Tauten i tjauren. Väcka upp mig själv. Gör det. Hoppasa. Hoppasa, hoppasa. Kom igen nu, adrenalin. Nej, men gud, jag flög under den bollen som det vore i en boll. Ja, varsågod. Jag bjöd upp till dans där för dem. Ja. Så. Händer det? Jag vet inte. Nej, gud! Han bumpade den ur och började hoppa över den. Ja, ja. Det blir det inga. Ohoho. Assbump. Spam the funk, give it up. Jag lägger upp den till dem. Det tycker jag är rätt i. Kula! Ja, jag ser det. Oh my god. Jag stackar till för dem i alla fall, det är alltid nej, något. Ja, men vad fan, hur kan jag... Hur kan jag... Upp till... Oh my god. Jag fattar inte hur jag alltid... Jag förstår inte hur jag... Hur kan jag inte bara få träffa sådana bollar som går mot mål, vet? Fan. Jag vet inte. Eller vad säger jag? Uppe på väggen men jag. Inte mot mål. De träffar jag aldrig. Ah, helvete så jävla. Så. Nej, åh nej. Nej, men vad fan! Köra mot nej! Jag avskyr när man precis får boosten. Och så åker man förbi grejen som man ska se. Nej, men dra åt helvete är det här nu. Alltså förbannat alltså. Vad är det för någon jävla skit? Hur kör jag? Det är ju helt patetiskt detta alltså. Det är ju som att jag spelar på under... Finns det någonting under brons? Jag vet inte. Nej, för där är jag just nu. Så jävla fjantigt alltså. Jävla vad fjantigt. Okej, nu får vi skärpa oss. Ja, skärp oss nu. Skärp oss, nej, spel. Nej, det är klart så fan att jag missar. Det är det. Oh. Så! Kom igen nu, Bosse! Gå på! Bra, det är vi fint! Äntligen får man göra något som wow. Är hyfsat OK i alla fall. Vad var det? Jag sprängde båda två. Det är bra. Jag vet inte hur. Nej, det är okej. Okay. Där. Där, ja, okej. Okay. Ja, i den där. Weird. Din... Ja, ja. Ja. Vad vill du ha? En kaka? Nej, jag vill ha ett mål till. Ja, jag löser det. Det var så lite begärt. Ja, missar den. Du träffar den. Bra mål! Nej. Nej, det blir inte så. Shit! Jabban! Fan. Ja, vad dumt. Ingenting är omöjligt. Oh my god. Jag var med i värre situationer och då har vi förlorat. Så att yeah. Kör vi. Fan, nu kör vi, du vet, det är din... It's yours. Bumpar upp den. Jag tar den. Okej. Det gjorde du inte. Den blev bortbumpad. Ja, jag bumpar tillbaka den. Åh, nej. Oh, ja. Så. Ja.
Ingen boost. Nej, knappt. Jag är här faktiskt. Cool. Jag får sticka och hämta boost. Nej, förbannat att det är på millisekunden att man är på den liksom efter. Så. Så är snyggt. Fan att jag missade det där! Get up! Nej, det är förbannat också. Nej, men för enda gången i mitt liv så ska jag göra framåtvolt och så gör jag en sidovolt. Du vet, skärp det. Han stannar den såklart. Rätt i fickan. Så ja. Skönt. Ett snabbt mål nu då. Snabbt mål. 40 sekunder kvar. 37 i alla fall, men okej. Aj, aj, aj. Det är sån. Till och med lite sikt. Skolboksexempel. Lite siktning på den till och med. Det var nice. Ja, ibland så. Ja. Vart femte skott brukar jag tänka. Ja, bara en sån sak. Oj, båda två missar. Den är din. Askaban. Ja. Tryck in nu. Ja, den var lite väl. Åh, den går rätt in. Den går rätt in. Den går rätt in. Det är så synd. Det är så fruktansvärt synd. Åh, den där kom åt fel håll. Tyvärr. Det gjorde du faktiskt. Åh, gud hjälp mig. Jag vet inte vad jag gjorde där. Vi har fortfarande några sekunder kvar oss. Nej, åh, jag missade den. Make it alive! Åh, oh, det är så synd! Så jävla synd alltså! Gud vad vi spelar konstigt första halvan. Det är som alltid. Uppvärmning första halvan. Uppvärmningsmatch, nu vinner vi. Ja. Nu möter vi worst player här, så jag menar, det borde kunna gå bra. Exakt, jag. Exakt. Han borde ju hoppas på det halvan. Det är som figgen. Styrde bort. Ja. Nej. Han styrde tillbaka igen. Nej. Aset. Nej, gud hjälp mig. Jag får sluta att spela. Jag är för dålig på detta. Jag förtjänar. Nej, men gud, jag missar boosten. Jag missar fucking boosten. Hallå, figgen. Hallå, så. Ja, exploderar han. Bra där. Här kommer den. Nej, det var väl själva Stefan att man alltid ska vara en millisekund senare på bollen. Ha? Ha? Jag lägger in lite snyggt här då. Nej, dra åt helvete! Nej! Han sprängde mig. Hade jag boostat där så hade jag tagit... Ja. Nej, gud! Bort med shitsen bara. Jag har känslan av att vi har gjort ett mål, men så kollar jag scoren och så bara, nej. Nej. Nej, det har vi inte. Det var inte den här matchen. Wrong game, son! Ja. Yeah. Oh. Ariel. Rätt in i mål. Woohoo! Du fucking driver! Nej då, Yoda! Ja, det klickar in det där alltså. Men det hade i och för sig inte... Jag säger så här, kolla nu när jag inte stilar, utan jag tänker, jag bara tar chill, för den går in och sen bara, nej! Jag trodde de hade gjort ett mål, det hade de inte. Nej, det känns som det också. Ja. Den känslan. Känslan, alla har gjort mål men ändå ingen. Nice. Oh my god, vad jag inte såg han där. Synd där. Ja, synd. Ja, ja. Kunde ha gått. Det gick inte. Eller det gick för dem. Ja, vi vinner den här. Men kolla här. Någon. Jag vet inte hur man ska ta en sån om jag ska vara helt ärlig. Om man får gå och åka in i målet och hoppa ut eller någonting. Det där var ju jävla dumt faktiskt. Woho! Som blur en gång. Ja. Det... Va? Song 2 med så! Blur. In i mål! Så! Hoppa! Snyggt! Vem är Blur? Det är en gammal grupp från 90-talet. Ah. Nej, jag var inte född då, så jag... Nej. Jag tar den. Folk inte vet att du är bara 20 år gammal. Ja, exakt. Du är liksom cosplayer, 36-åring. Åh ja, därför... Gå rätt ut i mitten! Gå rätt ut i mitten! Och vad gör jag? Varför ligger jag på ryggen? Skål, man.
In i mitten, in i mitten, fick jag den in. Ja, jag är så mycket i mitten, bara går. Ja. Fan! Ja. In i mitten, ja, det vet du fan. Men... Wow. Jag tar den, åh oh, gud, hjälp ja, mig. Blev... Han försökte spränga mig. Ja, vilket taskigt move. Det är taskigt move faktiskt. Ja. Nej, åh oh, gud! Den satt precis där den skulle, mitt upp i hörnan. Det fanns inte en spurtmössa. Worst player också. Ass. Ja. Oj, oj, oj. Båda på bollen. Oh my god, han lägger upp det för sig själv. Ta den nu då! Ta den, Chris Vippet! Ja då! Snyggt! Det är en jävla udda match alltså. Det var en fin uppläggning dock. Fin uppläggning. Schmack! Woo. Det är en sån, den där ska de inte ta liksom. Nej, det är... Not on this level. Inte på den här skitleveln som vi spelar på. Eller ja. Nej! Hur? Rätt in i målet. Bra där. Whip it carry a fig again. Ja, lite grann just nu faktiskt. Rätt in i målet. Är det min? Japp. Japp. Nice. Nice, boys. Let's go. Rätt in i målet. Kom igen, Whippet! Japp. Vad händer? Det blir mål, eller? Första minuten var totalt värdelös. Och sen bara, nej, nu vänder vi det här. Okej då. Eller som i förra matchen, första en och en halv, två minuter. Han var sämre än vad jag någonsin spelat i hela mitt liv. Och nu forfeitar han. Jajamän, gott om folk kom. Man skulle kunna säga att vi vann den här. Ja, det är lux. Jajamän. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in nästa video på kanalen. Så ses vi där. Ha det bra! Create the code, Figgen och Chris Whippet. Hej då! Hej då!